vi här. Här har vi Ulla Mårtensson och yes. Jag. Mm. Hej. Hej. Och jag. Och vad heter? Och jag. Och sen är det jag. Ja, det är Thomas Blomman Broström. Okej, tjenixen. Hur känner ni varandra? Jag. Har vi varit lite ute och sjungit och spelat han och jag på... Ni vill dra den långa historien. Nej. Jag vill bara säga att bad vad du är snygg i verkligheten. Jag måste få... Det är du också, Ulla. Du är en stilig kvinna. Men får jag fråga, vad är det ni ska hitta på? Vi ska sjunga och spela. Men har ni alltid hållit på med musik? Ja. Sen man var 15 år har man ju haft den här önskan att få vara med om någonting sånt här som jag är kväll. Ja, ja. Och jag ska fylla 80 år. Oj! Vad och nu får jag vara med om detta, det är fantastiskt. Men hörni, Ulla och Blomman, ja. Take it away! Tack! Yes! Nu kommer vi! Ingen man som min, många tycker han är din. Vad gör det när jag håller honom kär? Att han sjunger varje dag när han tar som morgonbad. Och att det låter ungefär sig så här. Så då börjar han att jodla. Jodla-lej-di, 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 jodla-lej-di. Jodla-lej-di, jodla-lej-di. Jag går, är det ingen som förstår. Han jodlar just för han är så kär. Hålla dig du, hålla dig, hålla dig, hålla dig, hålla dig di. Hålla dig di, hålla dig di. Hålla dig du, hålla dig, hålla dig di. Hålla dig di, hålla dig di. Tack så mycket. Tack, tack. Wow, vilka stjärnor. Hur kändes det nu då när du får stå på sån här stolsen? Underbart. Åh, vad roligt. Och få sjunga. Jättekul. Blomman, ja. Jag måste säga Blomman. Du är jätteglad. Thank är you. Ja. Blir du aldrig sur? Nej, jag är inte sur. Aldrig sur? Aldrig. Har ni varit tillsammans någon gång? Haft någon fling eller så? Vad har vi haft? En fling, typ en flört. Nej. Nej, tack. Nej. Oj. Jag tycker att det är som där är fulländat. Du sjunger faktiskt skitbra. Tack så mycket. Sen är det ju den här frågan om joddling verkar är musikens framtid eller inte. Det är mycket hiphop och sånt nu för tiden. Ja, men hiphop, det är klart. Skulle det vara så, så skulle jag nog klara det också. Ja, det tror jag med. Ja. Ska vi ta rösten eller? Alexander? Jag tror inte ni kan toppa det här. Så att jag kommer faktiskt säga att det här räcker för mig i talang. Men tack för, väldigt mycket för en fantastisk jobb, Ulla Blomman. Det här det är fullständig idioti Alexander ägnar sig åt. Det här är det bästa jag har sett Talang 2019. Så för mig är det ett ja. Jag tror det var jättekul, men jag tror det är inte för Talang för den här året. Okej, okay? Men tack Spenny. Nej, men jag tycker så här, grym energi. Men i Talang så tyvärr, det blir ett nej för mig också. Men tack för att ni kom. Tack så mycket. Fortsätt att gånga PR-lokalerna, det gör ni alldeles utmärkt. Tack ska ni ha, Ulla Blomman. Tack så mycket. Tack. Fortsätt sprida glädje. Hej då. Hörni, vänta lite. Vänta lite. Vänta, hörru. Lägg upp här. Nu har ju Ulla väntat i 80 år på att få en riktig applåd. Och Blomman har stått bakom i 80 år. Nu kliver vi ut och så ska de få njuta av en riktig applåd från talangpubliken. Ulla och Blomman! För ett år. Ja, oh, okej. Okay.